historien om elitskivan eller elitbänken är väl det att vi skulle komma på något som var det bästa, massivaste, maffigaste före vad konkurrenterna har. Det var väl grundtanken med det hela så att säga. Och den skulle vara ruff. Den skulle inte vara för bra yta utan den skulle vara väldigt ruff och tilltala då den manliga målgruppen kan man väl säga. Den skulle också ha de största bänkhakarna. De skulle ha den bästa tången, den tjockaste skivan. För att tilltala då framförallt den amerikanska marknaden som är huvudmarknaden för denna bänkmodellen kan man väl säga. Mer är ju att den skulle vara helt massiv i bänkskivan, för oftast förr så hade man något man kallade blindträ. För det var ekonomiskt billigare, så hade man lite ett annat träslag under och så hade man liksom en tunn bokskiva ovanpå och limmade på. Men det innebar ofta mycket problem för att olika träslag rör ju sig olika beroende på fuktighet. Och det gjorde att skivorna slog sig väldigt ofta. Och då bestämde vi att det här ska vara massivt genom hela bänkskivan. Så därför så gjordes ju bänkhakarna till exempel i 1 tums storlek då, som aldrig någon annan hade gjort innan och fortfarande inte gör. Och tängerna då var ju kraftigt dimensionerade för detta ändamål och även en så kallad snabbstigning av gängan så den gick snabbare att öppna och stänga. Vad gäller själva tången då med så är den ju konstruerad på ett sådant sätt att den inte nyper 90 grader mot direkt så här utan är lite övervinklad. Bara för att det ska klämma åt det uppe först och sen så blir den väldigt kraftig nere. Och det är alltså gjort med vilje. Ofta får man annars kraften på det hållet och då nyper det inte på hela biten. Vad gäller själva tillverkningsprocessen, det som är lite udda, det är ju att den är så stor och tung så det får ju användas hjälpmedel i princip överallt. För det är ju inget man orkar liksom att lyfta själv. Så när den påbörjades då för 20 år sedan så kanske inte vi hade den utrustningen redigt, så vi har ju fått investera ganska mycket i lyftanordningar och dylikt för att den ska få ett effektivt flöde igenom. Det speciella när man tillverkar en sån här bänk, det är ju då att det är så kraftiga ämnen. Alltså det är ju så dimensionerat, så vi börjar ju liksom med 100 mm tjocklek och hyvlar ner det till 85 mm när den är färdig sen. Så det krävs ju att det är rejäla verktyg för att kunna göra detta. Det är också väldigt noga att man håller rätt fukthalt och dylikt när man ska limma. För det är ju tunga saker och svåra att bearbeta. Så att man får kanske till och med hyvla det 2 gånger för att få materialet rakt. För det är ju väldigt viktigt att allting blir rakt. Största marknaden är ju USA, alltså privatmarknaden, konsumentmarknaden där. Sen är den ju också tänkt som liksom en utbildningsbänk och även en lärarbänk. Så det finns ju mer marknader än den amerikanska. Så att det är ju också en typ av utbildningsbänk om man nu kallar det. Det finns ju också de som använder det i industrin när man kallar det så, som gör specialmöbler och sånt där, så vill de ju ha något att vara på och arbeta. Och då är ju detta en stor tung sak som det är väldigt gynnsamt för dem att vara och arbeta på. Så det finns ju också sådana nischer. Lite kuriosa i sammanhanget är ju att bänken firar ju 20 år i år och därför får vi vilja säga att det blev en ganska bra succé.